Maja? Ja? Hur känns det att vara här? Nu vågar inte vara här, alltså för dig. Vad snäll du är. Ja. Hur var det att springa då, tycker du? Det är så att tåg kom där. Ja. Det är bra. Ja. Hur tycker du att det är att springa snöskor då? Ja, lite roligt. Är du laddad för tävlingen sen då? Ja, imorgon. Maja, tusen tack. Tack. Jag hoppas att vi ses imorgon. Ja. Eller kanske övermorgon. Ja, hörs. Ja, vi hörs. Vi får se när vi ses. Puss och kram. Puss och kram. Hej då.